Hallå, det är från Göteborg. Det finns en bänken tillbaka på gymmet. Ursäkta musiken i bakgrunden. Nu när fotbollssäsongen är slut så får jag göra det som jag brukar göra när jag tar ett pass mellan fotbollsvarvena och allt annat. Nämligen att ta mig till gymmet. Vi ska inte börja med den här maskinen som ser ut så här. Ja, det kommer ni märka sig. Jag får köra rep sen så får vi se vart vi hamnar. Detta känns idiotiskt, men det är ett senare problem. Så kan jag falla ett sånt pass ut när man får ro fram och tillbaka så här. Vad nu det egentligen är bra för, det kan inte jag riktigt svara på. Nu ska vi ses när jag tar nästa maskin. Vi ses när jag tar med alldeles agen. Taking. What do you see?
money that I don't accept. Like this.